allihopa och välkomna till min kanal. Idag tänkte jag visa hur man fixar ett slime och jag tänkte fixa detta slimet för det är ganska hårt och lite konstig konsistens. Så jag ska fixa det till ett mycket bättre slime. Så till det behöver man någonting att blanda i och någonting att blanda med. Man behöver body lotion, rakludder, spelar ingen roll vilken rakludder är, och såklart ett slime och lite vatten som jag har här i. Ungefär, jag kan inte visa det, men jag tänkte spela in andra hållet. Så mycket vatten ungefär, nice, jag tror inte att jag ser. Men då är det redan här i. Då börjar man ta lite slime. Och man får ju ta lite så mycket slime. Så mycket tar jag ungefär. Sen blandar jag på denna sidan och får jag den. Sen blandar man tills det har typ liten smet. Och det är min lillebror i bakgrunden. Alltså jag spelar in nu. Alltså kan du gå? Kan du stänga dörren? Ja, jag fixar ett slime. Och sen blandar man ungefär tills den har blivit en smet. Så ser den ut ungefär nu. Jag ska blanda lite. Det går ju att känna på. Man får lite vatten på händerna. Man får ju ta lite så mycket vatten, så mycket slime man har. Och sen ska man blanda. Ja. Och jag tänker om det störs. Nej. Men den blir bra. Vet inte. Får se på den. Kan jag få en liten bit av den? Nej. Kan du få hålla på mig på marken? Det glitas lite. Det Nej. är vattnigt. Nej, det ska inte jag i alla fall. Detta slimet är inte vattnigt. Det är gjort av pil av handskarnas rakludder, bottlusen och linsvätska två. Inte klar. Alltså nu börjar den tråda sig lite i botten. Och det är det den ska göra. Man ska typ blanda tills den trådar sig i botten. Så snart är jag färdigblandat. Att den har nästan trådat sig i botten. Alltså, ja, den har trådat sig jättemycket i botten. Den är typ bara skum. Titta. Eller hur gör man den där? Och jag sa ju det precis. Kan vi göra? Nu ser den ut så här. Och det är då ungefär man ska ta i sitt rakludder. Alltså så här. Ganska bra med lite stickig. Och då tar man i sitt rakludder. Och jag har detta rakludret. Till ett i alla fall. Men så mycket. Skakar jag det. Det ser lite konstigt ut men det ska jag göra. Nu tar man ungefär så mycket. För att den ska bli fluffig. Så blandar man det. Och nu börjar den bli lite fluffig. Men om den är gjord av så här alsterna så då får man inte ta mycket rakludder så för mycket. För då får man ta i nästan. Men då blandar man till detta rakludret har blandats med slimet. Och sen tar man lite body lotion. Jag ska ta det nu. Så mycket ungefär.
De får hålla på med slime på marken. Snart. Men det är lite stickigt fortfarande så jag blandar lite mer. Och nu kan jag nog ta upp det. Ta på andra hållet. Ta upp det. Så stickigt. Titta. Det funkar i alla fall. Den är mycket bättre tycker jag. Den blir mycket. Ja, jag tycker att den har blivit bättre. Det blev typ som en ny slime. Men alltså jag håller på lite med den och ser om den blir bättre. Kan hon få lite bit av Den den? är jättestretchig. Men vi ställer oss upp så kan ni se hur stretchig den är. Den är skitstretchig. Men alltså, den är typ hårstrå inuti den. Men ni ska få se hur den polkar. Oj, nu kom det upp mina kläder så. Så ja, jag får inte loss den. Så får ni se hur den polkar. Jag har ett litet underlägg. Så jag inte ska säga mitt golv. Den polkar jättebra. Men alltså, det var allt för idag. Så hej då! Ses. Glöm inte att likea, prenumerera och dela. Och ses vi i nästa video. Så hej då!